Hej Eva! Hej! Nu är vi i Tigerhuset på Nordens Ark, eller hur? Ja. Vad gör vi här? Jo, under den här veckan så har vi en avancerad kurs i hur man stambokför djur. Okej. Okay. Och det innebär då att vi har ju ett antal djur som har stamböcker, både internationella och europeiska. Och alla individer som finns då i djurparker finns då i de här stamböckerna. Och okay. För att kunna ha en hållbar djurparkspopulation av de här arterna så behöver vi kunna analysera hur det går för dem. Okej. Okay. Är det bara vi på Nordens Ark som är med här eller vad är det för folk som är här? Nej, vi har folk från Amsterdam och Tyskland och Norge. Vi är 4 stycken från Sverige. 3 stycken från Nordens Ark faktiskt. Okej. Okay. Så här på Nordens Ark så håller vi stamboken för McCords, ormhalssköldpadda, snöleopard och järv som jag håller i. Okej. Okay. Och så håller vi fortfarande också skogsren. Och vad gör du som håller järvens stambok? Ja. Vad gör du? Det är ju så här att... Bestämmer du allt? jag försöker i alla fall. Men jag har hållare som jag får ha kontakt med. Och ger rekommendationer hur de ska sköta sina... Dels järvarna så sköter de rent praktiskt, men även vilka individer som ska reproduceras och vilket år. Okej. Okay. Så man försöker få en hållbar population så vi har tillräckligt många djur, tillräckligt många häng, tillräckligt många hållare. Är det du som då också bestämmer var de olika järvarna ska bo? Ja, det är bland annat jag, men jag har också en artkommitté bakom mig, så experter för just den arten som hjälper till. Så är det några frågor, det kanske någon som har varit på en djurpark där de aldrig har haft järvar för och de vill skicka dem, eller de vill hålla järvar, så kanske någon har varit där och tittat och jag ber att få kartor och bilder över hängen och så vidare. Okay. Innan det bestäms. Och bäst är ju om de då är medlemmar i våran europeiska djurparksförening EASA. För då har de redan ett godkännande därifrån. Okej. Okay. Hur är det om vi tänker för järv då som du har? Mm. Vad gör du på kursen med dina järvar? Ja, just nu så håller vi på att göra analyser. Vi för in alla våra data i ett speciellt program. Som då räknar fram vad är chansen att man dör kanske vid en viss ålder om man är järv. Vad är chansen att man får ungar. Hur många ungar är chansen att man får. Så man då kan göra en plan för framtiden helt enkelt. För att det vi inte vill hamna i det är att hamna kanske med alldeles för många individer att placera. Då kanske vi får ett stort överskott av järvar i europeiska djurparker. Och då får vi ett problem. Så det gäller att ligga år i förväg och planera hur man vill att det ska se ut. Då. Och det är det ni lär er att göra på den här kursen nu då? Ja, ja. Det gör vi. Ja. Så till exempel våra 2 järvhannar, de har fått en P-stav kan man säga i år. Så vi ska inte få järvar... De parar sig ju på sommaren men får sina ungar nästa år, alltså våren 19. Mm. Och eftersom vi har 4 oplacerade ungar i år så vill vi pausa våra järvar en avelssäsong för att hinna placera dem. Okej, okay. Så de ungarna som vi fick, vad blir det? I förra året, 2017, ja. De har vi fortfarande kvar här? De har vi fortfarande. Ja. Och det fungerar bra hos oss. Vi har fler hägn och nu fungerar familjerna fint för det är 2 honvalpar hos bägge våra par. Och de är sams och familjerna fungerar bra. Men skulle det bli bråk så har vi chans också att placera undan honorna i andra hägn, alltså honungarna. Okej, okay. Men de ska inte gå kvar här så himla länge för det är väl inte...
riktigt normalt, höll jag på att säga, eller som det sker i naturen. Utan nej, absolut inte. Så att det här är ju lite, det är också någonting man får ha i åtanke. Så förhoppningsvis nu så jobbar jag också på att det kanske är någon djurpark som vill börja med järv. Och då kanske det är lättare för dem att börja med ett par systrar. Ja. Och inte ett avelspar. Och det är också ett sätt att kanske begränsa aveln lite grann, så att inte direkt placera våra honor tillsammans med hanar, så att vi kan få ungar kanske om 1 eller 2 år då från dem. Utan de kanske får gå tillsammans som systrar i 2-3 år innan man sätter dem tillsammans med hanar. Okay. Ja. Ann-Sofie här, hon talar om att hon tycker att järvar är skitmysiga, och jag antar att det tycker du också. Ja. Ja. Och var det du som valde eller anmälde, eller hur går det till när man blir stamboksförare? Ja, man måste ju bli godkänd av avelskommittén också, den här alltså EASA har då en kommitté som sysslar just bara med avelsprogrammen. Ja. Men dels har Nordens Ark haft järvstamboken sedan starten 85. Oj. Börjar man stamboksföra järv, och våran förra zoolog har då haft den stamboken i alla år då. Och då fanns det ett intresse från min sida och Nordens Arks sida att vi skulle hålla kvar den på Nordens Ark. Så det var egentligen ett godkännande som behövdes. Men för att kunna hålla en stambok så måste man gå 2 kurser för att kunna liksom fortsätta med det här jobbet. Det är rätt så komplicerat ibland. Ja, och det här är då kurs nummer 2. Ja, så det här är den avancerade kursen. Vad kommer det sig att den ligger här hos Nordens Ark? För det är inte vi som arrangerar den, det är EASA som arrangerar den. Det är EASA som arrangerar den. Och dels så anmälde vi vårt intresse att hålla kursen. Och så har den inte hållit så här långt norrut, utan man försöker flytta de här kurserna så att de kanske ibland hålls i södra Europa och västra och östra och så vidare, så att det inte blir så kostsamt att resa. Plus att vi var då några stycken från Sverige, och så har vi Norge också som medverkar, som faktiskt behövde gå kursen. Ja, just det. Men det är inte bara stamboksförare för järv här, utan det är ju flera olika. Nej, vi har ju förutom våra stamböcker så har vi för kronduva, jätteutter, afrikansk pygmin, hornhaj kanske den heter på svenska. Det låter bra. en gibbon också, vithandad gibbon. Vad spännande. Men Nordens Ark, du nämnde 3 som ni är här, men vi har, är det de 3 stamböckerna som Nordens Ark har? Eller? Ja, vi har även stamboken för skogsren och gulstrupemård. Men nu har vi ju inte gulstrupemård på Nordens Ark. Men förhoppningsvis så har vi det inom några år. Det finns inte så hemskt många av dem, och de reproduceras inte heller så bra, de här gulstrupiga målarna. Så att ibland så får man stå på väntelista helt enkelt, trots att man håller stamboken själv. Men då håller vi tummarna för att de kanske kommer hit. Ja, det hoppas vi. Vad bra. Tack snälla Eva för att vi fick störa dig i kursen. Ja, ingen fara.